God afton. Den socialdemokratiska partikongressen ställde sig idag enhälligt bakom att kollektivanslutningen till partiet ska vara kvar. Men kongressen godkände också ett förslag om alternativa samverkansformer mellan facket och det socialdemokratiska partiet, till exempel anslutning av fackliga organisationer utan anslutning av de enskilda medlemmarna. En samverkansform som ska kunna prövas parallellt med kollektivanslutningen. Statsminister Palme gjorde ett kraftigt utfall mot Centern och uppgörelsen med KDS om valsamverkan. Uppgörelsen är ett nederlag för det demokratiska folkstyret och enheten kring Sveriges författning. Om de politiska partierna inte respekterar grundlagens spelregler undergrävs i längden demokratin, sa Palme. Han menade att det inte bara gäller respekten för grundlagens uttryckliga bestämmelser. Partierna har också påtagit sig en förpliktelse att inte kringgå bestämmelserna och utnyttja kryphål, sa statsministern. Vid det danska socialdemokraternas kongress omvaldes före statsministern Anker Jørgensen till partiordförande. Han hade ingen motkandidat. Till vice ordförande valdes före finansministern Knud Heinesen och Birte Weiss som sitter i Danska Radions styrelse. Den svenska regeringen är inte beredd att i nuvarande läge förhandla med Sovjetunionen om gränsdragningen i Östersjön. Det säger utrikesminister Lennart Bodström idag med anledning av upprepade krav från Sveriges fiskares riksförbund om att få en lösning på frågan om gränsen mellan den svenska och sovjetiska fiskezonen. Senast frågan diskuterades med Sovjetunionen var 1982. Det var ingen främmande ubåt utan ett gammalt flygplansvrak som fastnade i en norsk fisketrål igår utanför Norges västkust. Det säger den norska marinen idag. Metalldelar som fastnat i tråden härrör från ett störtat flygplan från andra världskriget. De två besättningsmännen på den 14 meter långa räktrålaren uppgav att de hade släpats baklänges från norsk till internationellt vatten. Det förklaras idag av starka strömmar och hög sjö i området. Ett svenskt stridsflygplan kränkte norskt luftrum under 5 minuter i måndags. Det svenska Viggenplanet deltog i en övning över norra delen av västkusten då det kom ur kurs efter navigationsfel och flög ungefär 25 kilometer över norskt territorium. De svenska myndigheterna har beklagat händelsen. Det är inte ovanligt att flygplan från ömse sidor passerar svensk-norska gränsen, men den här gången var gränskränkningen ovanligt lång. USAs president Ronald Reagan tillbakavisade idag förslag framförda bland annat av den demokratiske presidentkandidaten Walter Mondale om kraftiga protektionistiska åtgärder för att skydda USAs stålindustri. Mondale har bland annat föreslagit att USAs stålimport ska skäras ner till hälften. Istället vill Reagan ha förhandlingar med de främsta importländerna om frivilliga exportbegränsningar från deras sida. Svenskt Stål AB, som bland annat säljer 200 000 ton plåt för 500 miljoner kronor till USA, uttrycker lättnad över beskedet. En femtedel av SSABs produktion av stålämnen går också till USAs stålindustri. Artisterna på Dramaten och Stadsteatern i Stockholm har tröttnat på damtidningarnas skvaller. Därför bojkottas de båda tidningarna Svensk Damtidning och Husmodern. Det gäller såväl personintervjuer som reportage. De utpekade tidningarna anser bojkotten orättvis och märklig. Ebba Samuelsson på Svensk Damtidning säger att det vi vill skriva om skriver vi om ändå. Pressombudsmannen Torsten Kars uppmanar alla artister att komma med anmälningar så fort de känner sig kränkta av någon tidning. Den uppmaningen ger också artistklubbarna sina medlemmar. Kina och Storbritannien har enats om utkastet till ett avtal om den brittiska kronkolonin Hongkongs framtid. Avtalet som väntas bli godkänt av respektive regeringar om några dagar ska ligga till grund för Kinas övertagande av suveräniteten över Hongkong när det brittiska arrendet för kronkolonin löper ut 1997. Detaljerna i avtalet är ännu inte publicerade, men Kina har redan tidigare gjort klart att Hongkong får behålla sitt kapitalistiska system inom ramen för ett betydande mått av inre självstyre under 50 år efter det kinesiska övertagandet. Väderprognosen för imorgon, Götaland, växlande molnighet, någon lokal regnskur och 12-15 grader. Svealand och södra Norrland, ett regnväder rör sig norrut och följs av uppsprickande molntäcke i Svealand, 8-13 grader. Norra Norrland, mest mulet och på en del håll något regn och 7-10 grader. På fredag får södra Sverige vind mellan ost och syd, molnigt väder och 12-16 grader. I norra delen av landet sydvästlig vind, fram på dagen lättande molntäcke, men någon regnskur och 7-12 grader.